Så ja, då är vi tillbaka. Det blev lite förseningar, det var lite problem med ja, lite allt möjligt. Både ena laget, där man hade en spelare för mycket tror jag från en annan region eller något sånt där. Så det var lite inhopp tror jag. Jag tror det är coachen som har hoppat in, jag är inte riktigt säker just där. Men vi har alltså Casa Kings ESC mot Casa som kommer att spelas på inte mindre än Overpass också. Ja, ser man på. Och vi väntar bara in en spelare. Sen kommer vi att starta direkt, som sagt lite försenat. Men äntligen så är vi på ingång i alla fall. Olytronic, ja, han kommer faktiskt in. Så... Eller vänta, nej. Han ska coacha. Coaching. Jag tror han skulle vara spelare. Okej, då väntar vi in sista spelaren ändå. Okej. En sista. Sen sätter vi igång då andra matchen med samma mapp. Och nytt för år är ju att man kan se spelarna på hemsidan då, SSCSGO. Ifall man vill ha schema och liknande på vilka som ska streamas och lite andra grejer. Men alla människor har faktiskt kommit in på servern, så vi kommer att sätta igång relativt snabbt. Ja, jämfört med hur det var innan i alla fall. Här är vi. Knivrundan då. Karlstad Kings, ESC mot Casa. Och jag vet att jag sa att det var Nord innan, men det är Region Väst som spelar. Så då får jag lägga inlägget på Twitter, ifall man har tittat där. Intressant namn vi har sett innan i båda lagen. Som sagt, Karlstad Kings som spelar förra året, Casa. Också spelare som spelade förra året, men annat namn. Lite annan uppställning. Jag tror det verkar som att de har satsat på en ung lina för Casa. Och nu är det bara coachen som ska över på rätt sida. Men det kommer vara Carlstad Kings på CT-sidan, Casa på T-sidan. Och vi kan ju redan nu, om vi kikar lite, se att det finns Smoke Flash på Casa, Diffuse Kit Flashes och så på Carlstad Kings. Som sagt, vi väntar bara på att coachpositionen ska vara på rätt ställe. Men vi kan ju gå igenom lite lineups. Vi har då Casa, Furres, Taket, Koten, Emil S, Torsas. Och på Casa Kings har vi då Frasse, oh, det bästa namnet. Frasse. Saros, Lunden, Big Bag och AS. Eller AS. Overpass måndag, ja, det är det. Absolut, båda matcherna idag på Overpass. Välkommen hit, Scar Theory. Det var länge sedan. Välkommen, Tropex, Bike, etc. Alla som har tagit er in och tittar på första dagen av regionserien. Nu ser det ut som att det är fixat, va? Med coachen, eller? Ja, exakt. Behöver de bara ready up, tror jag det. Sen kommer vi att sätta igång, som sagt. Ser ut som att de vet hur de ska få bort tackpausen. Jag vill bara sitta här i tystnad gemensamt. Jag ger lite tystnad alltså. Men det är som sagt andra matchen idag. Och det är också Overpass. Tidigare hade vi Brillan mot Nomix. Och där vann man ganska övertygande Nomix som
basically rullade över brillan. Det ser ut som att det var brill off just för dem idag i alla fall. Och nu är det Region Väst som spelar istället. Andra matchen idag. Och om ni är intresserade av mer svensk CS, det är ju Elitserien också som startar imorgon, tror jag. I just denna kanalen också. Och då är det Elitserien tisdag, onsdag, torsdag skulle jag gissa på. Och det är alltså över region, så här i region så kvalar man upp till Elitserien. Det är alltså ettorna från varje region, det är fyra regioner då, får en direkt plats upp i Elitserien. Platserna 2-5 kan då battla ut i två stycken brackets där man kan sno en plats från en lag i Elitserien som spelat lite sämre. Och nu ser det ut som att vi får det fixat. Electronic då som ska vara coach för ena laget. Så ja. Perfekt, då har vi det igång. Äntligen, damer och herrar och alla andra. Då är vi igång. Och det är pausat. Det här blir bra. Jättebra. Caster Kings på CS-sidan. Kasa på T. Vi får alltså se vad man väljer att göra. Vi ser smoke på Furres flash. Även två stycken flashes och nade på Saros. Man kommer att flasha för information. Frassen som kommer ta den piken kan ge väldigt mycket information till resterande laget. Det blir en B-rush för Kasa. Furres som öppnar upp. Man tar sig in på sajten där Frassen fortfarande överlever på något sätt. Koten lyckas plocka honom till slut. Men det här gör man fint. Kasa, det är bara Saros kvar. Kan inte riktigt göra någonting. 1-5. Det är en clean runda nästan för Kasa. Emil S faller ner till slut. Viper Frasse måste ju vara det bästa namnet, va? Det finns alltid några som har otroligt roliga namn. Eller bra namn på region. Så det är bara att hålla ett öga på vad man kan hitta. Lite guldklimpar. För Casa Kings är det inga guldklimpar just nu. Utan man har inga pengar alls. Man sparar upp det små man har. Men digeln på Frasse sitter. Den lilla investeringen man har gjort. Och koten kan ta sig ut därifrån. Har med sig taket dessutom. Man kan hjälpa till. Ja, det borde inte vara några som helst svårigheter. Oh! Säger jag. Och så Rose kan faktiskt få med sig en USP-kill. Den är man nog inte jättestolt över. Men 2-0 bör det bli för Kasa. Big Bag kanske kan plocka med sig ett vapen. Om man hittar någon timing. Vet att det är en spelare där. Vad är det för skott, Big Bag? Där måste du aima. Full information på koten. Men det är koten som tar honom till slut. Som sagt, det är inte jättelätt att skjuta Deagle mot Rifle. Ser ut som att Emil har ett väldigt, väldigt många förhållanden. Om man tittar i chatten. Molotov, snyggt där mot Shorten. Big Bag kommer faktiskt hoppa förbi ändå, men tar mycket skada. Det är 44 HP kvar på honom. Men man har inte riktigt gått för den där kontrollen ändå. Bara torsas bakom smoken och man har även boost upp. Det är Saros som står redo uppe. Man har full information mot Short. Casa Kings gör det fint. Och det är en långsam runda för Casa.
inte alls mycket utility för Crossa Kings. Om vi tittar lite snabbt. 5 stycken flashes and smoke på Frasse. Och flash kommer in för informationstagande. Och Lunden. Det var inte mycket där. Och på A-site har vi Frasse som hoppar för information och kommer att pusha ner mot Lången istället. Och där är koten med AVP:n. Det här kan vara så snyggt från Frasse. Missat skott från koten och Sir Rose på andra sidan. Plockar även med sig en mot toaletter. 4-3. Karlstad Kings. 35 sekunder kvar på klockan. Man plockar upp bomben. MLS som stoppar ner den i sin ryggsäck istället. Och Big Bag. Bra positionering här mot Monster. Men det är short. Alla tre spelarna från Kasa kommer att ta sig. Man gör mycket ljud. Smokar av Heaven. Det är bra position här från Karlstad Kings. Många vinklar och cleara. IS utmålad. Big Bag och Sir Rose med varsin. Karlstad Kings plockas i första runda. Tjena, tjena, jägaren. Ja. Otroligt. Jag vet inte faktiskt. Kasa ser bra ut för dem. Men jag vet att det blev lite ändringar i laget där. Vet jag att det var Mail som skulle spela egentligen. Star player. Jag gillar verkligen att se honom spela. Men tyvärr är han inte med nu. Och jag tror faktiskt vem som helst kan ta den här matchen. Men som det ser ut just nu så lär väl det bli en kvittering i alla fall av Karlstad Kings. Med ett bra köp. Bara AK på Torsas. IS med rutinen. Ja, exakt. IS kan nog leverera väldigt mycket till Karlstad Kings nu. Och så sitter Kasa där. Lite annorlunda. Man har i för sig coachpositionen. På just Kasa-laget. Frasse med AVP:n. Main AVP som Viper sa. 50 sekunder kvar. Och nu börjar man gruppa upp lite här för Kasa. Bra positionen för Big Bag. Om han får bränna sig en timing här. I en peak ifall man väljer att gå fram. Det kan bli otroligt farligt. Men istället går man ner 2 stycken spelare i UG. Om man har faktiskt släppt en spelare mot toalett eller Big Bag. Information på koten. Men det är inte mer än så. Man har snabb rotation ifall det skulle behövas. Lunden kommer med information. Det är B som kommer att vara avslutet. Får vara med sig igen. Och Torsas. 1-4. Måste få en ace för vinnarrundan. Och Karlstad Kings. Ja, de levererar när det behövdes. Och nu har man inte riktigt det här köpet från Kasa. Så Karlstad Kings. Eventuellt med ledning här. Man har 2 stycken flashes på Torsas och det lär bli en snabb runda från Kasa när man har fullt med Glocks. Oh, är det YG-poppen? Det ser ut så. Big Bag springer ut därifrån men är redo med flashes också. Molotov nere i YG. Och det sedan där snikar fram. Och Torsas redo med flashes mot Short. Tror det är där de vill gå, va? Eller? Ja, flashen kommer ut. Tar Short, men det är passiv hållning från Karlstad Kings. Saros med en snygg nade snarare. Snygg line-up för Lunden. Måste sätta skotten. Slit på skott. Man har faktiskt med sig en spelare. Taket är ensam kvar. Ja, snygg upplockat. Karlstad Kings ska inte riktigt kunna förlora den där. Nu, köp från Kasa AVP på koten. Nu får vi se om det blir någon slags ändring i spelet. Man går för en peak i mitt. Ifall någon spelar aggressivt här från Kasa Kings. Även redo med en flash för tak. Oh, men det är snyggt Frasse. Main AVP:n.
Och på andra sidan har man tagit sig långt fram mot Beatoshas. Känner sig nästan lite manad att ta sig fram, men kommer faktiskt att falla tillbaka. Och det är 3-5 väldigt snabbt igen. Inte alls långt in på klockan. Om man tappar spelare höger och vänster för Kasa. Det blir inga refrags. Flash för information. I och för sig, smoke går inte att hämta så jättemycket där förutom att spraya lite grann i den i hopp om att göra lite damage. Men som sagt, kanske inte jätteroligt att vara Kasa just nu. Och tänkt att man ska spela med en viss spelare och sen så kommer inte han in. För att det är lite problem med laget. Men! Ska inte tänka på det, Lundan. Bakom sandbags och det är bara Emil kvar, crouchar fram. Får inte med sig honom. Det är 4-2. Sarose, 10 kills just nu, toppar scoreline ganska rejält. Kul att se, jag har faktiskt ingen aning vem Sarose är, eller det kanske är någon som har renickat. Det är ju lite så ibland på regionserien, folk som byter nick som att riktigt kolla på vem det var tidigare. Nu vill jag inte no-namea Sarose, antagligen jättebra spelare med tanke på scorelinen. Han är ny. Vi får väl se hur han kan prestera då. Snygg molotov, men man är inte redo på Toshas med Teknia i hand. Lunden spelar det fint, pikar både höger och vänster om boxen i default. Ah, han bara pickar av dem. Lunden, han gör det så fint. Flashes kommer in för att hjälpa till från laget. Även AES är där uppe. Två mot fyra. Och ännu en gång tar man sig ner. Information för Sarose. Kan det bli 12 kills? Istället är det faktiskt Aie som plockar båda två från Heaven. Jag tycker det är jättekul att vi får se Aie. Om man får vara sån. Många som vet vem man är. Otroligt bra spelare, skicklig spelare. Rutin dessutom. Har väl spelat elitserien också, om jag minns rätt. Så absolut en kaliber här för Costa Kings. Men nu har man fullköp Kasa ännu en gång. Istället så är det Sarose som sprayar ner taket. Big Bag känner sig manad. Furres där på andra sidan i UG, inte redo alls. 3-5 ännu en gång. Det tar inte lång tid innan man tappar spelare här för Kasa. Det är inga refrags än så länge. Titta, Big Bag. Titta. Oh. Men den är man redo på att torsas. Lyckas trada tillbaka. Man måste få de där fragsen när Kasa King som inte får gå för mycket information. Utan man blir punishad, Big Bag. Men titta positionerna från Costa Kings. Alltså det var svårt att göra någonting. IS redo. Även en spelare i Connector. För Crossfire. IS på första. IS på andra. Men torsas. Ännu en gång. Bomben upplockad. 1-2 situation. Ut som man vill ta sig ner mot B ändå. Man kommer höra dörren där från Frasse. Frasse redo med muspen. Ja. 6-2 Costa Kings. Ser att det kommit in lite fans här. Heja Karlstad. Ja. Matchen pausad och det är Kasa som tagit den lilla pausen. Och det är Oyster. Värmland vinner. Vem är det som bor i Värmland? Eller vilket lag är det som är från Värmland?
Det måste ju vara typ bland de härligaste dialekterna, va? Runda 9 kommer vi in på. Pistoler i hand för Kasa, det är bara en... Oh! En Galil och Frasse missat skott, kommer behöva falla tillbaka. Nu ska man köra snabbt här från Kasa. Ändra tempo med Frasse, kan också ändra upp det. Och Fures lyckas faktiskt plocka med sig en spelare. Just nu missat skott, Frasse. Måste falla tillbaka på den här. Har dock med sig Big Bag inne i toaletter. Och ännu ett skott. Jag vet inte om det var ett riktigt varningsskott eller om man faktiskt så spelaren. Frasse, livsfarlig med den där AWP:n. Massa varningsskott blir det. Och de har faktiskt roterat in 3 stycken spelare för Kasa mot Lången. Frasse går för ännu en pik och Koten fullt redo. Nu är man faktiskt övertag. Kasa 4-2. Och så Rose ensam kvar. Man har full information på honom. Jättefint. Kasa plockar sin 3:e runda. Sir Rose har alltid haft det namnet. Riktigt konsistent spelare och god gubbe. Är en hög lägsta nivå på honom. Det gillar vi att läsa. Det gillar vi att läsa. Jag gillar namnet också. Det är coolt. Det är inte roligt som Frasse som jag kan skrika på. Allting låter roligt när jag försöker kasta Frasse, känns som. Frasse går för en till peak liksom. Men Saros, det låter seriöst. Och något som också är seriöst, det är entryn för Karlstad Kings. Taket faller ner mot short igen. Man har all den där kontrollen. Långsam runda för Kasa. Går för informationen, bomben nertagen, Frasse ännu en gång. AWP:n i UG. Emil kan plocka den utan att gå in i AWP:n. Och tror bara man vill vänta på timingen här från koten. Han säger, hallå vänta guys, frys, vi har timing. Men istället för att gå upp för connector så kommer man faktiskt ta sig ner och gå ner mot B istället. Det är 3 stycken just nu. Och Frasse kan rotera säkert. Mycket utspritt från Kasa. Torsas ensam just nu mot B. Vet inte om man ska försöka sälja någon slags B-fake eller vad tanken är. Frasse. Snyggt. Nejda ner koten och rotationen är perfekt från Big Bag. Det är även bomben på Emil, även ifall Torsas tar spelaren på B-sajten så är bomben droppad. 14 sekunder kvar i connector och det finns ingenting Torsas kan göra. Det kommer bli en 7:e runda för Karlstad Kings. Och det ser övertygande ut just nu för CT-sidan. Saros var förut runt topp 20-50 i Sverige. Alltså, problemet är att jag vet inte om ni är seriösa eller om ni skämtar. Ifall det är sant så låter det otroligt bra. Men annars tycker jag ändå att han kan få visa vad han går för. För det är det man gör just här i regionserien. Man visar vad man går för, gör att folk blir rädda för en. Och då vet man att man har lyckats. Tag team här nere i connector för oss på andra sidan. Smoken. Big Bag försöker hitta någon slags glip. Oh! Furres! Han säger hårstråt på Big Bag. Får även med sig en till. IS faller ner. Och det är just det här man behöver, Kasa. Kan fortfarande ta ledning. Koten söker mot Lången. Ingen spelare där. Hopp för Frasse. Man har informationen och det är nästan träffat skott genom väggen. Lite lång nejd. 3
träffar taket till 86. Men man har två stycken spelare inne på sajten för Karlstad Kings ifall det är någonting att göra här. Först sekunder kvar, man börjar pusha in. Torsas missat skott. Saros i vattnet kommer bli fälld direkt. Och nu är det bara Frasse långt bak med AVP:n fast i den här lilla hörnan. Avmollad, avflashad, avnejdad. Och det finns nog inte en chans att han kan överleva med den där AVP:n. Frasse. Jag sätter nästan skotten på Emil igenom. Det är inte långt ifrån. Okej. Det här blev faktiskt närmare jag trodde, men Kasa kommer ta sin fjärde. Och Frasse faller ner till bomben likså koten. Det blir inga svarade av PS. För var det lag? Som game tank. Okej, okej. Otroligt. Jätteroligt i så fall. Den här gången kör man långt mot lång. Det är två stycken spelare. Det är Frasse, det är Big Bag. Och Emil med en nästan snygg spray transfer. Har med sig koten för att hjälpa till och snygga skott från IS. När han plockar upp en AK. Saros nere i connector, redo på Furres. 10 HP kvar men överlever. Och det innebär att man kan rotera mot just B-bomplatsen. Och han också en molotov. Det är så äckligt. Men mycket tid att leka med och jag tror inte man är redo på spelaren bakom. Det är koten. Man kvitterar 2-2. Just när jag säger det så faller Torsas ner. Koten, kan han ta den femte? Inte mycket HP. Bra position för Lunden. Det blir otroligt svårt. Otroligt svårt. Frågan är bara ifall han kan stå här länge nog för att göra det jobbigt för Karlstad Kings. Nu går man upp för informationen. Yes, plockar honom lätt. Och nu vet jag inte riktigt vad Kasa ska göra för att det här ska vända. Det ser lite mörkt ut, tycker jag. Jag tror att... ja. Det ser mörkt ut, det gör det. 4 stycken tech-nior i alla fall. Det ser lite bättre ut, som det kan vara lite tempo i spelet. Det brukar vara Berushen boost upp och det här kan bli så fint. Ah, yes! Kan inte riktigt se dem helt vit nu med nejden. Sitter inte heller. Men det borde vara ganska lätt uppröjning. Man har en till spelare inne på sajten. Det är Big Bag. Plant kommer ner från Kasa. Och det är väl det man kan nöja med, säger med egentligen. Lite extra pengar från plantan. Säger jag. Furres. Gör det nästan till en match. MLS borde vara i nipp. Ja. Mm. 4-12. Han har fått sitta på avbrytarbänken, tror jag. Avbrytarbänken. Åh, oh, nej. Fjortonde rundan. Denna gången fejkar man bara lite utility ner mot Yge och faller tillbaka istället. Försöka etablera att det är någon sorts kontroll där. Istället har man 3 stycken spelare mot just B. Och Lunden blockar MLS. Linead smoke från IS.
verkar inte som att han var riktigt säker på att den skulle landa eventuellt. Eller ville bara vara 100% säker på att ingen var framför den där smoken. Flash mot Lången för information. Ingen där än så länge. Det är väldigt splittrat, väldigt långsamt från Kasa. Två stycken spelare på väg in mot toaletter. En utanför B och en i Connector. Nu kommer rotationen in. Big Bag information på en spelare på Lången. Eller bara att köpa tid och med sig frasse. Man går för dubbel wide den taket. Fortfarande vid liv. Mycket utility och Koten har faktiskt tagit sig fram i toaletter också och kan hålla vinkel med AVP:n. Det här är båda gott för Kasa. Och frasse inte får med sig flera här. Helt vit sätter inte sprayen. Och nu måste rotationen komma in. Lunden, även han. Lite problem. Kan inte få med sig mer än en. 9 sekunder kvar, IS, men man får ner planten, men vad snyggt det är! Jag trodde faktiskt för en sekund det var IS som sprayade igenom. Men det var så Rose. Fick med sig honom till slut. Och Koten håller stenhårt i den här vinkeln, missar faktiskt skottet så Rose får en chans till. Och allting hänger på Koten ifall man kan ta den där femte rundan och det är just det man kan. Kasa fortfarande med i matchen. Sista rundan på första halvan här för Kasa ifall man vill ta den där sjätte rundan och göra det, ja, till mer av en match. Inte bra köp alls för Karlstad. Man har 3 stycken pistoler, väldigt lite utility. Och ännu en långsam runda för Kasa, man bara letar sig fram. Och VP för långa vinkeln. Även en flash. För information. Den där molotoven kan vara bra ifall man hade mollat mot Big Bag. Får se om han kan överleva här. Han måste ju bli clearad. Ja. Furres löser det. Å andra sidan är det Frasse som letar sig fram i toaletter. Spolar ner taket. Men det verkar inte vara någon annan som vill åka i den karusellen tyvärr. Oh, Emil, bra timing. Kan få med sig Frasse och det ser faktiskt ut som vi kan ha sjätte runda här från Kasa. Lunden fortfarande vid liv, AK i hand, Famas på IS. Det är någon man vill ha kvar i den här situationen så är det väl ändå IS. Bra smoke mot Stairs, liten glipa där, Frasse. Furres snarare. Man går ner, kvitterar 2-2. 26 sekunder kvar, bomben fortfarande springer in. Och det här är lite kaosartat från Kasa, man måste ta sig in. 20 sekunder kvar, titta vilken reposition av IS. Man kan inte göra någonting, man måste springa mot B istället. Snabbt ska det gå. Och nu inser man vad som händer. Emil tar sig in till slut. Får ner planten. Och Koten kan hålla vinkel, det är så fint med den där smoken också. Det är kaos på servern. Men kan det vara kaos för Kasas favör? Det vi får se. Reposition för Koten, man har information på spelarna. Nu är det bara IS kvar. Kan han lösa det? 1-2 får med sig första. Emil. Det är nu eller aldrig. Viktigaste rundan i hans liv. Och det löser han. 9-6. Karlstad Kings. Tappar bollen lite till slut, men fortfarande i ledning. Med det sagt så har vi Karlstad Kings på T-sidan, Kasa på CT. Kasa som måste ta tillbaks en del rundor för att vara med i matchen. Intressant, vi ser en nejer på Furres. Frågan är var han lägger den. Kommer att flasha för information. Men det är inte där man går, man skiter i det. Istället så rullar Karlstad Kings på.
Det är lången som rullas. Gud vad det rullas. Nu bara kör man. Är det ormen? Är det ormen? Nere i connector. Och så är vi redo med smoke sen här från Big Bag. Smoke och flash. Det här gillar vi att se. Torsias gör det fint. Vi måste ta sig tillbaka. Och nej, den finns fortfarande kvar för Furres ifall man skulle vilja lägga den. Snygga skott, Frasse löser igen. Man är inne på sajten redan med Emil och Furres. Duel berättas dessutom och det är bara Frasse kvar. Sjunde rundan för Kasa. Frasse drunknar lite i vattnet. Tanken var god. Jag gillade rundan. Men det är kanske också för det är en sån där runda man ser när man sitter och spelar med sina polare och bara, ska vi göra ormen? Men, du vill berättas på Emil och han verkar ha satt igång rejält. Laddad, start redo, klar för att hämta in de här runorna som behövs för Kasa. Man väljer att inte köpa upp helt för Karlstad Kings utan det är lite Deagles, IS med lite mer, lite Kevlar. Och titta lunden. Bonk. Inte ens ljudet. Han bara fällde honom. Silent treatment gav han. Ser du som man väljer att plocka upp den ämpen igen dock. Men Frasse fortsätter utmana mot connector, se ifall det är någon mer där inne. Flash ut mot lången, man får med sig Saros, det är även en till spelare där och Emil upp på boxen! Han är inte rädd. Även information på en i toaletter. Snygg dink på IS. IS kan ha... Det är så fint, Frasse ensam kvar, sätter digelskottet på Emil. Får man en plant här tycker jag ändå man kan vara nöjd. Men frågan är ifall taget inte bara widear. Oho! Det gör han! Med Frasse! Snyggt crosshair placement, en mot en situation. För att vinna den här, han har även en M4 i handen, 6 bilar dock. Plantet kommer in 10 sekunder kvar! Måste hålla denna ifall det ska gå. Frasse en mot en. Torsias tar sig upp genom bank. Och snart kommer järnspökena. Kan han vara bakom? Torsias. Nertagen av Frasse och vad han gör det fint! Det där var Kasas runda egentligen men Karlstad Kings levererar med bara deals. Otroligt. Frasse skriker S. Ja. Frasse gör det bra alltså. Denna gången är det Kasa. Deras digels att testa. Ifall man kan göra det lika fint som Frasse. Säg att han inte bara den enda som kan spela med digel. Mycket information för taket. Pika ner mot mitt. Kan ge relativt mycket information å andra sidan. Om man har 2 stycken spelare i connector. Oh, jag gillar den här. Oh. Det här gillar vi. Titta setupen. Furres. Okej. Jag tar tillbaks. Koten dock. Frågan är om han blir utmanad istället. Redo med digel. Istället i taket. Hittad. Försökte pusha på bakifrån men kommer att behöva falla tillbaka den långa vägen istället. Jag kan inte vara fullt medveten ifall han har gått tillbaks hela vägen eller ifall han fortfarande är i närheten. Istället rullar man på mot B. Det är en flash ut i lunden. Lite teamflash, jag kan inte riktigt köra på så snabbt som man ville. Men inne på sajten har vi faktiskt 2 stycken spelare. Och Emil. Rotation på koten. Även taket som är långt ifrån. Snygg resmoke.
Va yes. Det är fint gjort av Karlstad. Det är väl det som är förväntat lite när man spelar mot pistoler only. Kasa är nog bara glad att överleva med lite kevlar, en flash och en digel. In till nästa runda, för det kommer vara en full eko skulle jag gissa på från Kasa. Och nu har man i alla fall det att leka med. Kan kasta över flashesen och kanske eventuellt göra ett play tillsammans. Flashes mid. Det är snygga nades. Gör inte så jättemycket skada, men hjälper till mot pushen i alla fall. Och yes! Och det är inbots för honom. MLS. Knivig situation. Lyckas faktiskt aimpuncha Saros lite grann. Och taket. En man och en dröm. Kan nog inte göra jättemycket för den här positionen. Digel i hand. Faller ner lika snabbt. Och det är 12-7 för Karlstad Kings. MLS comeback. Ja, vi får se. Det såg ju knivigt ut för honom ett tag där. Men har i alla fall gått upp till 12-16 i stats. Har levererat en del bra kills på just Kasa. Nu har man fullt köp på Kasa. Man har inte så mycket utility. Man får arbeta med det man har. Och Karlstad Kings. Långsammet. Kom bara att söka Frasse. Som frågar om en flash. Kan ta information att ingen har pushat upp mot lång i alla fall. Även en boost mot short. Det är Furre som plockar Big Bag. Säger att jag behöver ingen ny väska för jag har denna. Och med det sagt har man faktiskt spelarledning för Kasa. Resmoke mot monster. Men det är faktiskt inte där spelarna är. Kasa Kings, 4 stycken spelare. Nu mot toaletter. Smoke lineups redo. Emil, gillar vi att se. Kommer ett smoke av One Way uppe på sajten. Sprayar ner Saros till 40 hopp. Även en molotov och titta pushen här från koten. Den kan vara perfekt. Men frågan är ifall man kan stala tillräckligt länge inne på sajten. Kan man. Koten plockar igen och faller tillbaka. Och nu blir det bara en rotation mot B. Det är det enda man kan göra här. Ja, grabbar, vi kör B. Just det man gör, taket. Lite långt ifrån på den där rotationen. Tanken var god. Men plant nu på B-sajten. Två stycken väldigt låga för Karlstad Kings. IS nere på 4 HP. Plockar faktiskt taket. Och det kommer vara en boost. Det här gillar vi att se. Frågan är om man kan hitta någon med den där boosten. Koten istället. Plockar Frasse. Även information på Zero som är fast på default. IS även han faller ner. Och Kasa. Snygg retake. Man har råd att köpa upp igen för Karlstad Kings. Inga problem där. Jag vet inte riktigt om man vill ändra upp någonting eller om man bara fortsätter och hoppas att Kasa inte lyckas ha turen på sin sida. Ja, som sagt, ännu en långsam runda. Man väntar utanför monster. Står säkert från att bli sprayad genom smoken i alla fall. Taket, där är en farlig position. Helvit och Torsas faller ner istället. Taket måste göra det bra för den här positionen ifall det ska vara värt det när hans teammate faller ner. Inte mycket HP kvar på Frasse eller Saros.
Men nejden avslutar takets liv. Och titta pushen. Titta koten. Titta koten. Oh! Vilken push han lägger. 3-mot-3 situation. Men det här är i Kassas händer. Det här är i Kassas händer. Visst, man har bomben på Frasse. Rotation från koten. Det måste bli ett B-avslut. 40 sekunder kvar. Man kommer ta sig in i bra position i barrels. Det är Furra som sitter där och man... Ser han inte hivet? Det är inte mer än en. Bomben plantar. 2-mot-2 situation. Titta HP på Frasse. 6 HP. Ah, yes, ganska mycket. Men ganska mycket utility på Kassa. 2 smokes, 2 flashes, en molotov. Information nu att en spelare är mot monster. Ah, yes, 1v2. Sätter båda spraysen. Otroligt från IS. IS 13-8. Och nu faller det iväg, Kassa. Knapert med pengar. Och var lite pistoler. Eventuellt att man ändrar upp någonting här. Vet inte riktigt vad de väljer att gå för. Om man ska gå mot connector kanske och stäcka. Eller planen är, ja, det är just det man gör. Går för piken, taket för styrt med digel. Det är Lunden som vinner. Duellen kommer att springa därifrån snabbt. Som satan. Det här kan vara farligt. Det här kan vara farligt. Alltså, det här kan vara farligt. Emil. Och det innebär upplockad AK också. Spelar favör för Kassa. Det var en Emil. Emil W. Var det? Ja, Emil är lite fast i connectorn. Tyvärr för honom. Men det gör läget jobbigt för Kassa Kings. Man vill inte riktigt pusha igenom. Man har det där hotet i connector. Så man inte riktigt vet vad man ska göra åt. Man har även Frasse som står och håller ifall pushen skulle komma. Men titta, så mycket man roterat upp. Spelarna, alla spelare mot A just nu. En i bank, en i stairs. Man har nästan full information. Frasse försöker göra ljud. Hoppas att spelaren i connector faktiskt bara ska komma upp. Men nu får man skita i det. Man måste ta sig in på site i 20 sekunder kvar. Och det är bara att löpa. Man måste få killsen här. Avsmokat och fint inne på sajten. Rotationen är perfekt för Emil S. Det här är Emils runda. Sarosa faktiskt lyckas snika iväg hela vägen in på lången. Men timingen är perfekt för Emil. Även Furres plockar sin. Och det är Sarosa. 1-mot-3. Om nu har man informationen på dem också. En snygg smoke från CT-sidan. Snygga skott dessutom. Men man kan bara hålla diffusen. Och Furres plockar Sarose. Och det är snyggt från Kassa. Åttonde rundan. Behövlig runda. Kassa. Emil gör det bra. Otroligt. Det var det man behövde. Man behövde Emil som steppade upp. Men Furres gör det suveränt. Man kan alltså säga, jag tycker alla individuellt har steppat där det har behövts. Men det är mycket kvar för en comeback med Kassa. Och detta är alltså de första matcherna idag i regionserien. Så skönt att det blir lite match. Första gamet var det ju inte så nära. Det var väl typ 16-3 eller något. Nomix som levererade. Så skönt att se lite mer CS här. Långsam runda. Sarose sniker upp tillsammans med AIS. Går för lite information. Emil inne i toaletter. Kommer nog inte kunna ta sig därifrån. Man håller rotationen. Han måste få med sig någon där för att det ska vara värt det. Lunden tradar. Och koten med AVP:n.
håller vinkel ifall man skulle pusha vidare. Så Rose farligt nära. Å andra sidan är man nere på B. Det är Big Bag som plockat. Den enda spelaren som är nere vid B just nu. Fures på rotationen. Nere i ABC. Och så man honom där. Men full information. 4-2. Och det är så fint från Lunden. Wallbangar ner honom. Torsias 13 HP kvar. Plockar faktiskt Lunden genom väggen. Det är doable för Torsias. Men Saros stänger ner 14 rundor för Kasa Kings. Det är inte långt kvar. En till så har man matchpoäng eller matchboll för Kasa Kings i den här första matchen då i Region Väst. Dåligt kör från Kasa dessutom. Man har forsat upp det bästa man kunde. Två stycken M4-or, tre stycken pistoler och lite utility. Och det är boosten som kommer ut mot short. Ännu finns det hopp. Problemet med detta från Kasa är väl att ja, lossbonusen, inte bra. Pengarna, inte bra. Förlorar man denna, ja då är det nästan GG direkt. Kasa lägger alla äggen i samma hink, inte hink, vad heter sån? Korg, samma korg. Kommer inte ihåg någon någonsin har lagt någonting i en hink, men snyggt skott från Torsias. Å andra sidan snikar man upp här mot mid. Frasse med AVP:n. Fortfarande favör för Karlstad Kings. Ja. De har säkert gått sönder om du lägger dem i en hink. Metall är inte bästa vännen till ägg. Men det kunde nog vem som helst ha sagt det i sig. Lunden. Information på taket. Han faktiskt inte stannade utan väljer att rotera istället. Och titta positionen från Emil. Det är en av M4-orna som behövdes plocka två stycken. Man är fortfarande med i matchen, Kasa. Alla ägg i en korg. Och det är en 2-2 situation. Det blir inga påskägg i år. Det blir det inte. Två siffror för Kasa. Och det var exakt det här man behövde göra på den här rundan. Hade man förlorat den, ja då hade det varit i princip GG. Man hade behövt ett mirakel. En extremt dåligt val. Ja. Med det sagt, Kasa Kings nere på pistoler. Två stycken tech-9 kan indikera en relativt snabb runda. Och som det ser ut nu så verkar man bara vilja rulla fram i toaletterna. Där inne på sajten har vi Emil S. Kan bara få med sig en information på en spelare mot Lången. Koten måste sätta de där skotten. Tappar av VP:n och det är farligt att ge sådana vapen över till andra laget. Taket. Trycker ner två stycken. Spikar. Och snart sitter taket väldigt bra för Kasa. Det är inte mycket kvar av Karlstad Kings. AVP på Frasse. Och Torsias även han kan lösa en. Saros ensam kvar. Information på honom. Du kan bara hålla diffusen. Fures. Sålde nästan sin teammate, var inte mycket skott kvar där. Men en runda för Kasa. Men ännu ett men där. Man är nog inte nöjd. Alltså man gillar ju att man får den elfte rundan. Men man kan ju inte vara nöjd riktigt, känner jag. Att det blev så nära. Alltså en mot två situation. När motståndarlaget bara hade pistoler. Är det Emil på toppvägen? Nej. Vad har han gjort? Koten. Missat. AVP-skott måste falla tillbaka. Har med sig Emil S i
connector-positionen. MLS, som vi har märkt, toppfråga just nu för kassa. Gick 4-12 ett tag. Intressant hur det kan skiftas så snabbt. Och annars är det någon full information från kassa. Det är en snygg lineup, men Torsas får bara med sig en. Big bag. En snygg trade uppe på A-sajten. Så har vi Frasse med två digel kills. Ursäkta. Hur är ingen medveten om att Frasse har rullat upp på sajten? Det är så fint från Karlstad Kings. 2-3 situation. Kassa. Om det är någon man vill ha kvar i den här positionen så är det väl ändå Emil. Emil som just nu levererar på topp. Men med taket nere så vet jag inte riktigt ifall Emil kan göra så jättemycket. Kommer ta sig in. Täppa bomben i alla fall. Kan få ner Frass. Okej. Flash. Och Big Bag har information. Det är så snyggt gillat av honom. Emil. Nej. Alltså tanken är god. Men nu finns det ingenting Emil kan göra utan det är en 15:e runda för Karlstad Kings. Det är så bra spelat från Big Bag. Han tog en Snickers. Ja, jag hade behövt en Snickers. Det är så otroligt gott. ...15-11. Och det är matchpoäng för Karlstad Kings kassa. Inte ett bra sista köp. Och denna gången springer man ner i connector, missat skott och det är IS som vinner traden. Bra läge för Karlstad Kings att stänga. Först, eller andra matchen blir det snarare för dagen, men första för Karlstad Kings. Torsas! Även han sätter inte riktigt digelskotten. 5-3 situation, det här kan vara avslutet. För idag, sista matchen. Koten plockar med sig igen, men det är en snabb svar från Lunden, även Emil. På farmasen. Okej, Furres 2-2 situation och nu är det bara Emil kvar. Kan han lösa det för laget? Kunde inte lösa den förra klatschen. Kan han lösa denna flash kommer ut? Kan inte hitta ut ur smoken och det är 16-11. Karlstad Kings, ESI. Vinner till slut. Vilken match vi hade framför oss. Oj, oj, oj. Riktigt bra spelat från båda lagen. Bra comeback där från Kasa. Räckte inte hela vägen. Men med sån sista minuten byte i spelare i laget så tycker inte jag riktigt. Man kan inte riktigt klaga på det där. Utan det var bra spelat ändå. Väldigt bra spelat av Karlstad Kings, även Nomix som dominerade tidigare mot Brillon. Men med det sagt så var det faktiskt sista matchen idag och det var första dagen av regionserien. Imorgon, ja, vad börjar då? Är det inte elitserien? Jo, det är elitserien som börjar imorgon på denna kanalen ungefär samma tid, jag tror det är 19:10, något sånt där. Missa inte det. Det kommer vara otroligt, det är riktigt bra lag med i år. Det blir bättre och bättre hela tiden med de lagen som är i år. Det är bland annat Eyeballers, då JV Flashas lag och många andra som man känner igen. Missa inte det så hörs vi faktiskt nästa helg. Ha det så jättebra allihopa så får ni ta hand om er.